See if we can fix our sport. Släpp gasen en gång och se om det är rätt adering. Ja, det var det ändå. Håller du i dig? Ja. Rejält kvick kan man säga. Tredje läge på. Och ändå så håller man på att backa på något. Vi tar vanligt läge. Här det var lite skog bara. Snygg inredning. Ingen sa. Och platt golv, det är ju fräckt. Sväng. Ganska bra bil. Den är jättebra. Oj, här kör de så. Renault. Ja, jättebra bil. Som är snabb. Som är snabb, ja. Ganska och stor. Jag trodde den var mindre innan vi körde den. Ja, men bekväm att köra. Bekväm, ja. Den går riktigt fint. Ja. Lägg kameran, men det kanske är mörkt. Mm. Bonusmaterial idag, Josefin. Okej. Okay. Vad ska vi köra nästa gång? Jag tror att nästa är en BMW iX. Oh. Eller Cupra. Eller Cupra. Eller... något annat. Mm. Men om man snart kör lite så går det lite längre. Ja, precis. Det är alltid så. Ja, det kan du veta. Ja. Det försöker jag filma här just sen. Ja. Försvinner det när man lägger ur blinken sen då? Ja.